jävlar! Vad sjukt, jag satte precis på filmen där nu! Exakt, och så fick ni säkert med det ljudet. Jävlar vad grymt. Jävlar vad fett! Fan vad gött, det är tok det. Det är din sjätte då, Danne. Eller ska du göra allting själv där med? Är det bara magneter det? Ja. Va? Jag tar hålen och drar till hålen. Vad gör? Det är en båge väl? Ja. Jag ser han fan inte nu. Var det han? Han där. Ja. Nej, ja. Han är god. Digga fett. Jävla fett. Det är den största också, va? Ja. Helt klart. Gött. Jävla nice. Det var så gött, jag pratade precis med Nick. Så det är lika bra att lägga.